Det här är vad jag behöver till min sänkesform som jag tänker göra. Givetvis gips. En liten bytta att blanda i. Och sen två stycken formar. Sänkena jag kommer göra form till är då en 30 gram sänke, ett 50 gram sänke och sen ett sänke på 120 gram. Jag behöver lite ståltråd, jag behöver en avbitare, jag behöver styrpinnar, i det här fallet 3 stycken, och sen lite matolja. Doseringen är då en del vatten, 2 delar gips. Ska jag ta och blanda ihop här så får vi se. Jag ska blanda i den där hinken. Då börjar jag med en del vatten. Fyller jag den här formen med vatten så att det blir fullt. Ja. Och häller in. Och sen ska jag två lika mycket gips i den här då. Jag ska bara torka av den lite först. Det blir 2 sådana här formar med gips då. Om att det var 2 på en. En del vatten och 2 delar gips. Som jag kommer att blanda där i sen. Då blandar jag i gipsen i vattnet här. Eller är lite försiktigt så att det inte skvätter. Så. Sen rör jag om. Så det är väl blandat. På det här sättet. Jag vet inte om ni kan se det men. Där. Sen häller jag i formen. Alltihopa. Skaka lite på den. Där. Knacka lite så att det blir så slätt som möjligt. Stoppar i då styrpinnarna. Jag vill ha dem. Där någonstans. Ta den där också. Så kan vi lägga en tredje med där till exempel. Så väntar jag att det stelnar till lite för sen ska jag trycka i de här. Se om det funkar med den där. De här är oljade nu då. Ta lite mer olja på dem kanske. Det härdar ganska fort det här. Papper. Ta lite mer olja. På dem. Det gör ingenting så jag släpper det lätt. Prova det. Lite för mjuken känner jag. Vänta en stund. Jag kommer att trycka i dem halvvägs i den här. Känner den här och hur det börjar liksom stelna på. Fortfarande ganska mjukt. Och vänta en stund. Nu har det gått ungefär en halvtimme och det börjar härda på ganska bra här. Vi ser här vad som händer när jag trycker på en sån här. Rykta upp dem lite.
Då trycker jag i. Sänker jag halvvägs i formen. Då är den där sista lägen där. Så där, då får det där härda lite där då. Så där ungefär ser det ut. Nu ska jag göra den andra halvan. Ja, det var första halvan och formen klar, så nu ska jag låta den härda ordentligt innan jag gjuter den andra. Då har jag låtit formen torka över natten så att den är riktigt torr, och nu ska jag blanda ihop gipset. Jag har ändrat om lite här. Jag la silvertejp runt som får bilda själva formen. Så kommer gipset att lägga sig väldigt fint i botten på den här. Nu ska jag blanda till nästa. Sådär, då har jag blandat till gipsen. Det ser ut nu. Så ska jag ta och fetta in igen så att jag kan få isär bitarna på den här. Och då tänkte jag, då ska jag ta sån här sprayfett och spraya formen med, så att det går att ta isär sen båda delarna. Så här. Spraya med den här. Runt om. Så där då. Se. Du kan använda smör, du kan använda rapsolja och så vidare. Bara blanda här lite till. Så då häller jag i här då. Då häller jag i det här. Här i. Vi får se. Jag är redan här där faktiskt. Vi får se hur det blir. Jag kan skaka på den också. Den alla bubblor. Får det härda där då, får vi se. Jaha, då ska vi se. Då ska jag ta den tejpen här då. Och vi ser om det går att dela på den. Det är ju vanlig silvertejp då, men den är ju stark. Den håller emot ganska bra. Jag har lagt ett par lager på den. Det ser nästan bättre att skära, tror jag. Faktiskt, det tror jag gör det. Sitter bra hårt. Typen. Ja, så ser det ut. Ska vi se om det går att dela på den.
annan femma förstås. Vi ser. Det gick att dela på den faktiskt. Släppte lite. Vilka. Så ser det ut. Lite fällningar där i den. Förstås, men ena halvan. Vill den sänka den här om det går. Sitter fast. En. Två. Ser rätt så bra ut. Men den här satt. Det var inte nog mycket. Ja, nu kommer den. Så. Ja. Båda då. Den här är lite blöt, den som ni ser. Den är lite mörkare. Det blir intressant att se när jag ska gjuta i den. Hur kommer det bli. Fint. Får jag torka lite. Ja, då har formen torkat nu och jag kommer att göra nu det och karva ur luftningskanaler och sen själva det jag häller i blyet eller tennet. Här har jag några gamla former som jag har använt. Och här ser ni ganska tydligt då luftningskanalerna som jag har karvat ur och sen då där jag häller i tenn eller blyet. Så ska det se ut ungefär. Så det kommer jag göra nu på de här. Och då använder jag då en vanlig kniv. Enkel. Försöker karva ur då. Så att det blir bra att tappa i och luftningskanalerna. Luftningskanalerna, det gör jag med en vanlig spårskruvmejsel. Då har jag bara så här så att det luften kan komma ur. Så att det inte bildas massa luft i och blir ingen gjutning. Det vet inte vad som märkvärdigt det här. Jag drar upp så här. Lite i den här stilen. Inget märkvärdigt alls. Typ så. Som ni ser så har jag gjort på tjockändan, det vill säga botten på sänket. Har jag gjort det jag tappar i tennet eller blyet. För att det är lättare att göra ordning här, putsa till det så att det ser bra ut. Det spelar ju förstås ingen roll när det gäller fisket då men det är alltid kul att ha några sådana här fina grejer. Den här luftningskanal där också. Den i botten här med. Inga konstigheter. Så någonting. Nu ska jag ta och snitta upp den där också. Karva ur. Då gör jag då så att det ser ut som ett V. Lite snett så här. Där. Från andra hållet så. Det bredare här upp till då där jag häller i så att man inte får smält tenn eller bly på sig.
någonting sånt där. Så tittar jag ungefär var den är på den andra halvan. Lägger ihop där. Så gör jag en markering här på den. Där ska jag öppna upp. Vi ser där. En markering att där ska jag öppna upp. Så. Loss delarna. Markeringen där. Att det blir en fin fåra för tennet eller blyet att rinna igenom ner i formen. Ska vi se här. Passar här då. Ja, sådär. Det tror jag räcker faktiskt. Jag ska öppna upp och runda av lite mer så att det blir lite större ficka. Så där, då har jag gjort alla kanaler där jag tappar i, luftning och sen spår för det jag ska ha själva öglan då och sänket. Nu ska jag lägga det på tork, vi ser den lite fuktig fortfarande, så ska vi prova att gjuta i det. Tack för att du tittar, tack för att du lyssnar, hej då!